Hej, hej. Och välkomna ska ni vara till Frihetsteaterns vänner i Sverige. Till Världskulturmuseet. Till en kulturtimme i Göteborg och i Janine. Och om ni hör musik i bakgrunden, det är på grund av bandet håller på att checka sina ljudnivåer. Så det blir lite stökigt här i början. Jag är med i styrelsen för den svenska delen av Frihetsteaterns vänner. Men och ni ska lära er mycket om vår teater på lite olika sätt, förstås. Men vi börjar i vår hyllningsprogram med en dikt. En dikt av Rasha Al-Qassim som kommer från Irak men har bott i Göteborg sen 2014. Hon har givit ut en bok som heter Jag matar kriget med dem jag älskar. Ni ska höra dikten först på arabiska och sen på svenska. Och på svenska är det Lena Karlsson som ska läsa den. Hon är skådespelare och teaterpedagog och styrelsemedlem i Frihetens teaterns vänner i Sverige. Ja, vi avslutar förresten vårt program med musik, bara så ni vet det. Rasha, varsågod. أنا غير مرئية جمع غفير هنا منهمكون بالزيجات وهم في سباق من أجل ذلك مبكرا تدخل النساء سن العنوسة مبكرا تشطب أسماءهن من لوائح الانتباه أمي تترقب عرسا في العائلة لكنها فقدت الأمل بي كيف سأشرح ذلك؟ لا أجيد الاستماع لثرثرة النسوة ولست معنية باستقبال الضيوف ولا الحديث عن قصات الشعر وصبغاته شعري منطو ومنكسر على نفسه أمي تبحث عن رسائلك في كومة أشياء العتيقة ولكونها لا تجيد القراءة تكتفي بالشك اغمض عيني بقوة أكبس عليهما بيدي الأضواء هنا فاضحة أغطس في العتمة وأتنصل من جرح الضوء أحيانا لا أنفذ يقبضني الوضوح بالخطأ عائلتي تتذكر أنني لم أزل حية الجيران يترقبون اكتشاف قصة تخصني أختي تعرف كل شيء بصمت كونها تتولى غسل قماش وسائد الدامغة بالدمع وبقايا الكحل العالق جمع غفير هنا منهمكون بأشياء لا تعنيهم وذكاؤهم الاجتماعي مقصور على ذلك أنا غير مرئية وهذا ما يجعلني أكثر عرضة للأنظار Jag är osynlig. Här tävlar folk med varandra i att arrangera äktenskap. Kvinnorna räknas ut redan tidigt. Deras namn stryks från listorna över intressanta objekt. Min mor förväntar sig ett bröllop men har gett upp om mig. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Jag kan inte bete mig på det sätt som krävs av en kvinna. Jag är likgiltig inför mina värdinneplikter.
ointresserad av att prata om frisyrer och hårfärgning. Mitt hår är asocialt. Min mor letar efter dina brev bland högarna jag lämnar bakom mig. Men eftersom hon inte kan läsa får hon nöja sig med sin egen misstänksamhet. Jag blundar hårt, trycker händerna mot ögonlocken. Ljuset här blottar allt. Jag blir ett med mörkret för att inte genomskådas av ljuset. Ibland kommer jag inte undan, hamnar oavsiktligt i blickfånget. Min familj påminns om att jag fortfarande lever. Grannarna väntar på nya avslöjande hemligheter om mig. Min syster vet allt, men säger ingenting. Det är hon som tvättar mina örngott, märkta av tårarna och mascaran. Här ägnar sig folk åt det som inte angår dem. Så förkrympta är de. Jag är osynlig och det gör mig särskilt i ögonfallande. Tack Rasha och tack Lena. Frihetsteaterns vänner, eller Frihetsteatern i Jenin, norra delen av ockuperad Palestina, grundades i 2006 av palestinier, israeler och svenskar. Jenin flyktingläger ligger det i. Resistance through art är teaterns devis. Motståndet mot ockupationen på andra sätt än med vapen håller de på med. Med egna ledare och med internationella volontärer så bedriver de en treårig teaterutbildning. De bedriver kurser för barn och ungdomar, och även för vuxna, i drama, fotografi, skrivkonst, filmskapande. Och de spelar teater för fullt på hemmascenen och runt omkring i Palestina, i byarna och även ute i världen. Till mig här i Göteborg. Vi har sett hittills Atoll for Guards Inn spelat här på Masthuggsteatern och Return to Palestine i Angered. Och hoppas efter pandemin att vi kommer att se mycket mer av dem här i vår stad, likväl som i Stockholm, i Malmö och runt omkring i Europa och i Nordamerika och i Indien. De har spelat en hel del och ska fortsätta med det. Så är tanken. Nu vill jag presentera ordförandet i Sveriges del av Frihetsteaterns vänner, Ann-Marie Engel. Varsågod Ann-Marie. Tack så mycket. Ja, sen starten av teatern så är det ju många svenska teaterutövare som har stöttat och deltagit i arbetet. Bland annat så har man varit med och byggt upp den här treåriga teaterutbildningen, skådespelarutbildningen. Och vi är många som har bildat en stödförening i Sverige som heter Frihetsteaterns vänner. Och vi vill hjälpa till att samla in pengar till teatern som de naturligtvis är skriande behov av. Vi vill sprida information. Vi ordnar utbyte, turnéer. Vi har ordnat gästspel i Sverige. Det har också varit samarbete. De har till och med producerat en Pippi i Palestina med stor framgång för barnen där. Som gav en fin förebild för många flickor i Palestina. Och vi tycker att det här motstånd genom kultur är något oerhört viktigt. För att i en väldigt tragisk och hopplig situation så får man hopp och glädje genom kulturen. Och det har stöttat många i det här flyktinglägret. Så att nu vill vi visa en kort film på 4 minuter. Som berättar lite om, vi ser några glimtar från teatern. Och det berättar lite om deras sätt att arbeta när de åker runt i byarna och samlar in underlag för sina föreställningar. Hallå, hallå.
My name is Faisal. Hello, hello. I'm from Palestine. My name is Faisal. I'm Janine from Palestine. Right now I'm sitting at the front of the Freedom Theater. And, right now I'm sitting at the front of where we believe in art as a tool of resistance against the occupation. My responsibility, I'm the one who organized the Freedom Bus. Freedom Bus, it's an initiative. It started in the Freedom Theater in 2012, where we make a tour in West Bank, focusing on Area C, like Jordan Valley, South Hebron Hills. When I say Area C, it's mean these places under the military Israeli control all the time. So in the bus, we are participating Palestinian activist artists from around the world, where we visit the communities there and we do some activity. Sometimes it's physical activity like building houses, opening roads, or we do shows. Performances shows, theater shows, workshop with kids, filming, singing, plays, or playback theater. Playback theater is a form from a theater where we take a story from audience and we transfer this story with actors and the musician to piece of theater as improvisation immediately, as soon they hear it. We believe this place needs us as artists, as people, to show solidarity because they have special circumstances. They are surrounded by Israeli settlements, checkpoints. They are not allowed to do anything, like it's not allowed to build a house, it's not allowed to use the water even sometimes in some places. So we believe art, it will raise awareness about what's happening in these areas. And also to tell a story. Because we believe story is important to tell who we are and what we want to be and what's going on around us. And the story, it's like, it's a tool of communication. It's already when we tell something and we know that there is one listening to us, that is part of our solidarity. And we believe this theater, it's a great tool to do that, because for me, that is the tool, that is the role of theater, which is bringing people together. And as a community, when we react to something, on a scene example, on a comedy scene or a dramatic scene, we react together. That is part of the community healing. So we believe art is one of the tools where we can bring these stories to the media, to you guys, to everyone, even to the Palestinian, because even people live in Jenin or live in Hebron, they don't know about what's going on there, because it's not easy to reach there or to arrive there. There is so many checkpoints in the way. So yeah, and I hope soon after the coronavirus we can do this tour again and again. And we keep going. Salamat al ammi, habib Allah khaliq, ahlan bih. It's our neighbor, basically, Palestinian community. Always, they have to say hi. They have to check hands. So yeah, that's what I would like to share with you. And in the Freedom Bus tour was also the student of the theater school, where they were taking responsibility for the performances, to do a playback theater shows, and to act in it, and to do theater workshop with kids, and to meet the communities. We believe Freedom Bus, it's as I said, it's about sharing stories, because when we share stories, we feel less isolated. That's what we believe here. We believe these tools, it's a part of our identity, and the occupation is not only on the land, the occupation also on the mind. And these artistic tools, it's important to break this siege we're living in as a Palestinian. Thank you. Så, tack så mycket. Jag glömde säga att alla förstås är välkomna att vara medlemmar i vår förening. Det finns information om det här utanför. Man kan vara stödmedlem och betala en avgift. Och då kan man också få information om det kommer fler såna här bussresor, vilket planeras. Det har ju inte gått nu på ett tag. Men vi hoppas att det kan bli såna här med resor med Freedom Bus.
Ja, Lena Karlsson, du arbetar, senaste året har du arbetat mycket med ett projekt som vi driver från föreningen som handlar om att stötta kvinnor och tjejer som har svårt att komma fram på teatern. Men du har också varit med på en sån här bussresa. Har du några intryck från det att förmedla till oss? Ja, absolut. Jag kan säga att det var en väldigt omvälvande upplevelse att vara på plats och se det förtryck som palestinierna utsätts för. För att det är en helt annan sak än att man hör och läser. Men att vara på plats och ta del av de här historierna som varje by har ju sin egen historia av ockupation. Och sen se skådespelarna gestalta olika berättelser och även utföra solidaritetshandlingar. Vi var i en by som heter Belin där vi skulle plantera en olivplanta. Därför att bosättarna i närheten av den byn, de klipper ner olivlundarna för palestinierna på nätterna så att vi skulle symboliskt plantera ett olivträd. Vi kom bara 200 meter och då var vi alltså internationella deltagare från hela världen som var där. Så att jag var ju lite naiv och tänkte att det här kommer ju gå bra. Men vi blev stoppade av militären efter 200 meter. Och även den liksom fredliga fredagsdemonstrationen som vi deltog i. Där var skådespelarna från teatern framförde danser och gjorde akrobatik. Den blev ganska snabbt, blev vi också faktiskt beskjutna med tårgas och gummikulor trots att vi hade internationell press och att det var en fredlig demonstration. Så att man fick liksom in på bara skinnet erfara deras enorma svårigheter och vad de är utsatta för. Och jag vill också säga att det som är hoppfullt är att man kan ju känna ibland så här, vad kan jag göra? Och då, att delta på en sån här resa till exempel, det är ju en väldigt betydelsefullt för dem. Att vi ser att vi är där och att vi noterar vad som händer och att vi berättar vad vi ser. Alla jag mötte sa, berätta vår historia, snälla berätta om oss. För de är väldigt isolerade och en del av den här ockupationspolitiken är ju också att separera byar från varandra och isolera människor helt enkelt. Men jag ska säga att den här Freedom Theater är ett väldigt hoppfullt inslag i en annars väldigt tung historia. Tack Lena. Då fortsätter vi tror jag med kulturprogrammet för vi tycker som sagt att det kulturella uttryck är en väldigt viktig form av motstånd som vi stöttar på alla sätt. Ja, det stämmer. Tycker vi alla. Ja, vi fortsätter med en annan dikt här. Vi har en poet med oss som heter Saher Kayali. Han är från Damaskus. Han bor i Partille sedan 2015. Han är publicerad på engelska i en bok som heter Salt Boundaries, Anthology of Poetry. Jag ska läsa dikten först på engelska och sen kommer Sahir själv att läsa den på arabiska. Dikten heter Sometimes på engelska. Sometimes the people are like a volcano, like an earthquake. Rise up, return, to denounce the tyrant and the tyranny. Sometimes the people are afraid, shivering. They will be like flocks, a bit of clover, maybe water if there is any. And if not, it makes no difference. Most importantly, ladies and gentlemen, the shepherd, his life, his well-being, he often leads the people to the sea and brings them back to his land, thirsty. Sometimes our shepherd cares a little about religions. When the feast arrives, he chooses the strongest stallions of the herd. Most of them he sells for meat, but not the horns. His eminence keeps all the horns as souvenirs. On the day after the feast, he proudly preaches to the people how the necks of his stallions triumphed over the butcher's knives. Sometimes Sayer,
And now Sayer Kayali reads his own text in Arabic. Good evening. في بعض الأحيان يكون الشعب كالبركان كالزلزال يرتفع ينخفض ليلفظ الطاغية والطغيان. في بعض الأحيان يخاف الشعب يرتعد فيكون كالقطعان قليلا من برسيم ربما ماء إن وجد وإن لا سيان. الأهم يا سادة يا كرام، الأهم الراعي حياته رفاهه في جل الأحياء. يقود الشعب للبحر ويرجعه ظمآن. إن جاء العيد يبيع معظم ذكور القطيع فحول القطيع ويخطب بفخر بعد العيد كيف انتصرت أعناق القطيع على سكين الجزار في بعض الأحيان في بعض الأحيان. Thank you, Sahin. Ja, nu kommer musikdelen. Vi är lyckligt lottade här i Göteborg. Vi har en palestinsk-svensk musikgrupp som heter Kofia som började på 70-talet, 1970-talet, och har varit aktiva sedan dess. Och naven i gruppen, det är George Totari. Palestinier från Nazaret som har varit i Sverige sedan 1967. Gruppen har bytt lite folk och så det är inte alla som är med i Kofia som ni kommer att uppleva här med oss nu. Men jag hoppas att ni kommer att njuta av musiken som vi kommer att göra. Jag kan säga att Kofia har kommit ut, är representerad i 5 olika skivor hittills, och jag har hört rykte om att det kommer en skiva till snart. Hoppas på det. Ja, nu kan ni ta era platser här på scenen, killar. Förresten, jag vill bara tacka för oss alla. Och som sagt, vi avslutar vår hyllning med Kofia. لي حبابا
عالحيطان ميلي وميلي وميلي كمان زيديني حب وحنان كانوا كنا وكنا وكان أزمة الرسمي عالحيطان بتشوف القمر بتشوف النجوم بتشوف القمر بتشوف النجوم يبقى حبيبها سر الوجود
تشتم العادي بتصيح وبتنادي تشتم العادي بتصيح وبتنادي سرقوا بلادي بكذبة الوعود تشتم الأعادي بتصيح وبتنادي سرقوا بلادي بكذبة الوعود ويبقى حبيبي أحلى من الدنيا أجمل ما بقي بأرض الجدود بعشق الوفي بدفء الهني نضال الغني وكسر القيود ويبقى حبيبي أحلى من الدنيا أجمل ما بقي في أرض الجدود بعشق الوفي بدفء الهني نضال الغني وكسر القيود Hon klädde sig i silke och pärlor. Jag stod framför spegeln och drömde om hennes kärlek som är i fängsligt förvar. Hon tittar på månen, ser på stjärnorna, men kärleken blir kvar som livets hemlighet. Hon svär åt fienden, skriker och ropar: ni stal mitt jord, men lugner om det förlovade landet. Min kärlek är här och blir här alltid, skönare än hela världen, det vackraste som finns. Mitt ljuva hemland är i hans trogna kärlek, i hans stolta vilja, i hans varma glädje, i kampen för frihet. Länge leve, länge leve, länge leve.
våra paroller. Frihet, kärlek, rättvisa. Vi höjer våra fanor, sjunger våra sånger. Är våra paroller. Det är så att vi behöver ju också öva på de här låtarna, så det är jättebra om vi får ta det en gång till. Och då får ni sjunga med. Frihet, kärlek, rättvisa. Längre.
Palestina. Länge leve, länge leve, länge leve Palestina. Palestina.